Hej, what's up buddy? Jag hoppas att du är fett bra med dig. Idag är vi hemma hos mig. Jag har inte kommit till kontoret än alltså. För idag så har jag lite andra planer. Jag tänkte göra en grej innan jag drar iväg och sätter mig typ tv-spel hela dagen. Och det här är typ så här lite uppföljning på senaste videon kan man säga. Då gjorde vi något roligt. Alltså vi köpte en pizza av alla ställen här i stan. Och så jämförde typ varenda pizzeria. Och alltså bilen har luktat liksom kebabpizza i typ 2 veckor. Jag skojar inte. Så att det har varit hemskt. Jag var tvungen till och med att gå så långt tills att jag köpte Mundebaum alltså. Jag åkte runt i 4 varv runt stan med neddragna rutor, öppen baklucka. Det gick inte, jag fick inte bort doften. Alltså jag köpte någon sån här grå Mundebaum alltså, nu luktar det nice i alla fall. Den doften är borta, så att ingen mer kebabdoft i bilen, vilket är skönt. Men som sagt så gjorde jag från en video där jag testade kebabpizza och bara köpte en från alla ställen. Och jävlar dock, alltså jävlar. Det var många som sa sköna, bara shit vilken nice, vad rolig video, vad kul alltså. Kul att kolla på, fortsätt med sånt här liksom. Och jag uppskattar det, ni är fan grymma. Men sen var de här, okej? Pizzaproffs alltså. Jag visste inte. Men, man kan vara proffs på pizza. Jag har fått så många kommentarer. Alltså, allt från typ så här 35-åringar till så här 12-åringar. Som bara typ så, åh shit vilken äcklig pizza. Hade jag bott i den sån hade jag varit olycklig. Och man bara, alltså, det är så här, det kvallar på pizzorna i området man bor på. Så avgör ens lycka liksom, det är så det funkar. Snacka skit om mina YouTube-videos. Men snacka skit om min stads pizzerior. Då jävlar, trolljägarna kommer ju komma hem till mig. De bara, ja men Morris, vad är det? Varför mår du dåligt? Jag bara, de sa mig, vilken pizza var fucking dålig. Och det vi ska göra idag är att ta reda på hur jäkla dålig pizzan i stan är alltså. Har Avesta Sveriges sämsta kebabpizza eller? För kolla, jag fick lite kommentarer här som jag läste i morse alltså. Och typ här, Emma Cavelli, skönt om man inte bor i en bondestad behöver äta sån sketen kebab. Alltså det där är fan hårda ord. Jag tycker verkligen synd om att du bor i en stad där man knappt kan få något på sin pizza. Här i Stockholm får vi isberg, sallad, tomater och så vidare som standard. Det är fair enough, det håller jag med om. Alltså jag är ändå uppvuxen i Stockholm. Aldrig betala de priserna för den kebaben. Alltså ser du hur seriösa folk är? Det här är som en jävla religion för folk. Alltså, det är såhär, det är verkligen så. Jag skulle inte kunna se mig med att springa in i krig. Bara, vad fan är det för kebab alltså? Men sen har jag också fått skitmånga kommentarer, okej, okay, som är typ din pizza suger i Avesta, det är det äckligaste jag någonsin har sett. Men kom typ till Jokkmokk, för här har vi riktig pizza. Eller typ kom till Malmö och gå på typ så här Kalles. Okej, okay, det finns ingen pizza i Sverige som heter Kalles, men alltså ni fattar vad jag menar, typ något sånt. Så att jag tänker, bilen står utanför, den är fulltankad. Jag har hela dagen på mig, det enda jag ska göra idag är att spela Fortnite liksom. Så att det är så här. Så jag tänker att jag letar upp några kommentarer här, knappar in de här pizzorna i GPSen och typ ser vilken som är närmast. Och sen kör vi väl dit och testar dessa jävla kebabpizza. Alltså det känns så hemskt, jag städade i bilen. Jag har gjort det fin och allting och sen ska jag pizza ner den igen. Alltså fan. Jag tror jag hittat ställe faktiskt. Jag tror jag hittat ställe som kan vara fett bra. Eller jag hoppas det, alltså. Vad heter det? Jag ska kolla. Jag såg en kommentar alltså. Bellas pizzeria. Kommentaren var så här från Walter. Vad har ni för skitpizzerior i Avesta egentligen? Kom till Surahammar och käka på Bellas pizzeria. Så ska ni få smaka på något perfekt. Alltså Walter, ifall du hasslar mig här. Jag åker legit till, jag vet inte, Surahammar. För jag kollade på kartan. Det såg inte ut att vara så långt borta alltså. Men jag vet inte hur långt det kommer ta att åka dit. Walter, jag tror på det alltså. Jag litar på det nu, mannen. Jag blir besviken annars. Siri, sätt en GPS på Surahammar. Jag beklagar, men jag hittar ingenting bland dina kontakter. Ja, men vad fan. Det där söger, men jag har knappat in Surahammar här. Kolla, det ser fint ut allt. Och Surahammar, snabbaste rutt. Ankomst 1:30. En timme. Vi är 75 kilometer dit. Alltså det är sån ångest när bilen har bara gått 5000. Så det är så här 75 kilometer med pizza. Okej, men då kör vi rumpvärme för vi ska ha 75 kilometer alltså. Starta. Jag har bara kört förbi liksom. Det är rätt bra körväg här, så brukar jag på kvällen ibland ut och köra så.
Han är alltid i Norberg någon jävla anledning. Jag tror vi lyckas. Hej, jag tror vi är framme i Surahammar nu. Jag åker på något som heter Myrmalmsvägen. Det står att de 700 meter ska svänga höger. Jag ser ingenting, så jag är soligt. Men vi är framme alldeles strax, verkar det som. Alltså. Okej, okay, jag ser lite hästar. Jag vet inte vart pizzeria ska vara här, men någonstans antar jag. All right, alltså, då är vi downtown Surahammar. Kommer jag komma upp på den backen här? Kommer jag bilen gasa, gasa? Alltså jag kände att den touchar i mitten, bilen är för låg för med fronten. Okej, okay, kolla här börjar det liknande. Här är ju stad och grejer. Är det hit vi ska svänga in eller? 30 minuters parkering här. Ja men jolo, svänger vi in. Tjena, jag har ingen aning om jag står nu, men det blir säkert jättebra då. Alltså ifall jag legit får en parkeringsböter här, då har jag lyckats. Då har jag lyckats alltså. 2000 years later. Gissa vem som har pizza som ska vara så jäkla grym sen när de åker till en annan stad för att käka den alltså. Vi har en pizza från Bella Pizza. Kostade 90 kronor gjorde den. Och jag har inte öppnat den, men jag hoppas att den ser asgod ut. Och jag hoppas verkligen att det var värt det alltså. Jag hittade någon lite så här mysig landsväg. Alltså så här, något naturreservat är precis utanför stan. Så att jag parkar mig lite här bara temporärt. Hoppas jag inte blir påkörd av en jäkla ren eller något alltså. En grej jag märker en gång dock. Checka det här. Vi har fått två stycken såser. Jag har nästan bara en. Så här har vi fått en både stark och en vitlök antar jag. Nej, det är nice alltså. Det är fan harmonisk lunchplats ändå. Okej, okay, är vi redo eller? Jag hoppas verkligen det var värt att åka från en helt annan stad bara för den här pizzan alltså. Åh, oh, shit. Alltså jag är lite nervös. Det är lite värt alltså. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej, men det är ju exakt lika dag som om jag har väst eller vadå? Men jag gurkar på den alltså. Nej men okej, ärligt talat. Den ser bra ut. Jag gillar att kanten typ är rätt tunn. Den ser inte helt sämst ut. Men alltså, den ser ju likadan ut. Alltså utseendemässigt så ser det ju. Eller kanske inte. Okej, ärligt talat. Den har faktiskt mycket pålägg. Kebabben ser inte helt sämst ut heller. Alltså den ser rätt nice ut. Jag ska inte ljuga. Det här, ifall den smakar gott alltså jag kommer bli så glad. Okej, nu kör vi. Om det var värt att åka till en annan stad för bara den här pizzan. Alltså, ja, det fan var det. Jävlar, vad god det var. Helvete. Varför var den så god för? Den var riktigt asgod. Jävla Walter hade rätt alltså. Den var riktigt nice. Och den var den smakade mycket. Kebabben var nice. Det var inte för sockerbröd heller. Och sen gillade jag salladen alltså. Salladen var fett nice. Jag så typ alltså jag helt ärligt talat, jag sa det i förra videon. Jag är inte ett fan av pizza eller kebabpizza eller typ de pizzor jag gillar. Det är typ, jag tycker om den där Dr. Oetker, den där restauranten eller vad det heter, den där frispizzan som man langar in i ugnen. Alltså den är grym. Den är såhär, dels för att den är såhär rädda såhär, sena kvällar när man jobbar för att mycket. Och sen tycker jag också, alltså det här är såhär, det är pinsamt att jag känner det. Men jag gillar den här, är det typ Grandiosas kebabpizza. Alltså den är såhär, det är såhär svettig och äcklig och jag skäms varje gång jag käkar. Men satan, den är god alltså, den är god. Så att alltså när jag käkar pizza ute så är det verkligen, det är typ såhär fast stenungsbakad. Så att såhär, restaurangpizza på det här sättet, det brukar jag inte tycka om det. Men fan, den här var god alltså. Den var riktigt god, det var riktigt god. Jag testade innan med vitlökssås, jag ska köra lite av den här röda såsen. Jag vet inte vad den kallas, starksås. Den har typ någon sånt, eller hur? Alltså det är inget mot pizzan, alltså pizzan är okej på, men deras sås var inte jättenice alltså. Jag tyckte inte jättemycket om deras röda sås alltså. Jag känner vitlök istället alltså. Alltså jag vet inte hur det brukar. Jag vet inte hur det brukar vara för man typ så här brukar få med typ så här cola eller sånt. Men jag köpte den här då. Typ så här, alltså man köper pizza brukar man inte få med, eller hur? Men typ när man köper hamburgare skit. Eller om man typ köper så här kebabrull, då får man alltid med en dricka.
alltså vitlökssåsen. Alltså jag står fortfarande här och käkar den. Jag tror jag blir min sista bit av, för pizza börjar bli kall som fan alltså. Jag körde med asen på innan jag åkte hit, så bilen höll sig rätt, eller du vet det, mackan höll. Vad snackar jag? Pizzan höll sig rätt varm alltså. Men nu efter att ha stått ut ett litet tag så den börjar bli en isbit alltså. Men fan, den är fortfarande god. Jag önskar att den högre biten inte borde sträcka med det så mycket. Ni som har SUV alltså, vilka jävla lyxliga det. Men seriöst, ser ni hur lågt det här taket är? Alltså typ, jag står rakt nu. Ni är typ i maghöjd med mig. Och kameran står på taket. Alltså när bilen är så jävla liten, jag vet inte om jag får plats i den. Jag får börja åka förbi Surhammar lite oftare alltså. Jag menar, ska ni till Stockholm och ta Västeråsvägen, då är det ändå fett värt att stanna för mig här på hela kebabpizza. Helvete, det var så jävla god. Det får någon som har en bra idé på så här, små resor eller roadtrips, så kan jag i framtiden och typ göra roliga videos av, så droppa en kommentar där under. Jag har någon idé att det vore fett kul att typ så här, stå och ha en Sverigetavla, så bara ta man en pil och bara slänger den på kartan, typ bara se vart man kommer. Och typ där pilen träffar får man bara åka dit. Typ gå dit och gå förbi ICA. Alltså ni fattar, bara göra någonting i den stan som man hamnar på. Och det är typ så här, förhoppningsvis är det någonstans man aldrig varit förut. Nej men verkligen, för ni har några videoidéer som ni skulle vilja se, så bara droppa en kommentar där nere. Ja men hörni, medan jag bokstavligt talat ska rulla hem så hoppas jag att vi syns snart igen. Ny video på kanalen alldeles strax. Så syns vi här, så.